Att inte göra någonting alls är en underskattad aktivitet. Att inte göra någonting alls är det enskilt bästa som vi vet. Här tar vi det långt, gör inte många knop. Kanske läser en tidning, en kvarglömd bok. Att inte göra någonting alls, inte någonting alls. Ja, det är svårslaget. Följ det nästint, följ det vita staketet, så hittar ni det. Gå ner till bryggan, vi ligger nog där och gör så lite som bara är möjligt. Att inte göra någonting alls är en underskattad aktivitet. Att inte göra någonting alls är det enskilt bästa som vi vet. Här följer vi slaviskt minsta motståndets lag. Det får bli som det blir, åtminstone en dag. Att inte göra någonting alls, inte någonting alls. Ja, det är svårslaget. Det tar en timme med båt ifrån stan. Ta gärna med något flytande och stanna några dagar. Låter det lockande, kom när ni vill och gör så lite som var Thomas Ledin.